Genom åren har Thomas figurerat i mängder av olika filmer och tv-serier, men också förstås teatrar. I våras fyllde Thomas von Brömsen 80 år i och känner stor tacksamhet inför att kunna få hålla igång fortfarande. Jag har inte tänkt så mycket på det där med att vara tacksam, men nu tänker jag mer på det. Att man kan få gå och stå. Och kan stå på scenen fortfarande. När jag hörde att jag fyllde 80, jag förstår inte riktigt själv, men jag har ju gjort det, säger Thomas von Brömsen i en ny intervju med Hänt och fortsätter. Det är det jag känner en tacksamhet över. Att jag känner en tacksamhet för det, att jag kan hålla på fortfarande och tycker att det är väldigt roligt. Det är spännande fortfarande att stå på scenen. Just nu håller han på att repetera inför pjäsen Kontrabasen som sätts upp under hösten. Utöver sina föreställningar i höst så har Thomas även flera projekt på gång i framtiden. Dessa vill han dock inte avslöja än. Även om Thomas von Brömsen är van att synas både på scen och i rutan så lär vi inte se honom i speciellt många tv-program framöver. Att sitta och prata med andra profiler i Renés brygga är inte någonting han önskar. För magasinet Faktum berättar stjärnan att han inte har något behov av att visa upp sig, speciellt inte när sommaren på Orust är som bäst. Då vill han bara vara hemma.